det snart. Nej. Ja, hej, jag heter Martin Skolan. Jag ringer från HP Europe, Sverige. Det är så här att vi lanserat en ny skrivare som har en så pass bra kvalitet så att man kan skriva ut sedlar i perfekt format och perfekt. Men jag förstår ingenting svenska. Så att du skulle kunna med enkelhet kopiera upp skitmycket, 100 lappar. Vad säger du? Du skulle med lätthet, du skulle kunna kopiera pengar och använda dem sen. Klippa ut dem och använda dem. Vem söker ni? Jag förstår ingenting svenska. Ja, I'm searching for you. Nej, jag förstår inte. Can you talk English? Jag förstår ingenting. Nej, det har du faktiskt rätt. Nej, nej. Hej då. Hej då.